sådär 70-80 kg. Mm. Det är lite lättare att hålla på med och rätt hyfsat ljud. Robert Wells har en sån där också. Skulle kunna ha så på TV. Nu ska vi se. Alldeles strax är Felix Wok från Katrineholm färdig. Och du presenterar själv förstås vad du ska spela. Bra. Hemskt välkommen. Tack. Jag heter Felix Wok och är 13 år och kommer från Katrineholm. Idag kommer jag spela 3 låtar för er. Den första låten heter Die We Tong Yin Chang Wui. Översättningen på engelska så heter den A Concert Hall in the Auditorium. Ja, tack.